Schnitzel! Hallå ja. Testing! Okej. Men du syns inte nu för du kommer hit här. Hej! Tja! När vi tänker utanförskap tänker vi mycket på utseende. Så det är vad vi ska prata om idag. Alltså vi tränar till en redovisning imorgon. Mm. Ja, kolla du får man sådär. Nej, Det är så konstigt bara. läs en replik. Men läs. Ja. Ja. Men sluta det fint. Titta. Du sa ju det. Okej. För det blir... Läs nu, det är publik. Kan du alla kommer se den? Hallå! Nej! För att bli modell krävs det vara Denna tjej på bilden torkar vi till visa för att vi har paljetter och de har inte torkat. Är säkert smal men inte tillräckligt, för hur smal man än är så redigeras man smalare och även längre ibland. Därför tycker vi denna tjej, bilden, vilken det är, Ja. är väldigt unik. För hon ska känna sig smal som kan vara modell. Eller tjock eftersom det är om henne. Ja. På grund av detta att modeller som finns överallt alltid ser så perfekta ut, så är det många som får för sig att det är så tjejer ska se ut, men så är det inte. För dyker man inte som är. Det är så många som gör om sig, genomför operationer för att kunna nå upp till dessa. Alltså hans kompis är så jävla... Kunna uppnå dessa krav som finns i trä. Denna tjej, bild 2, är unik, hon vågar vara sig själv. Alltså här är en normal människa på den bilden. Men den här tjej på bild 3 kan ha spenderat en massa pengar och tid på att få det utseende hon har, även smärta glömde jag. Av allt detta, att ha en perfekt kropp. Au! Det var en skoj. Perfekta kroppen och att det finns olika sätt som Vänta! man kan Vad var det? Vad var det? perfekta kroppen. Och att det finns olika sätt som man ska vara på. Så orsakar det att väldigt många tyvärr är osäkra i sig själv. Vill du gå ner i vikt? En text man sätter på överallt. Det finns så otroligt många metoder att ta så ner i vikt. Men blir man lycklig? Nej, det är bara det du ska säga. Ja men fuck you! Det var till dig egentligen. Ja. Om man är en människa som är lite större än Ja, förhoppningsvis en människa. perfekta kroppen och är lycklig, så ska man då behöva gå på metoder för att få den perfekta kroppen. Bara för att man ska duga när man kanske inte blir lycklig av det. Åh, lukta. Ja. Hårdare i livet att hålla sig i form. Lukta. Hallå, vem är detta? Jag ser vad blå. Ja, tror jag. Ja. Egna åsikter. På grund av många plastikopererar sina bröst, stora till exempel, leder detta till att många unga tjejer klagar på sina bröst och påstår att det är för små. Sofie, jag tänkte på dig när jag skrev detta. Som vi ser det försvinner verkligheten nästan. Om det fortsätter som det är idag kommer det då att finnas en enda naturlig människa på jorden om några år. Vi gick in på en tidningshemsida. Ja, egentligen. Men Ja. att vi snodde min text. Mm. Ja. För att kolla en artikel jag Åh, sett. som vi också gör. Som jag har fått syn på.
en bild på en otroligt smal tjej. Vars revben stack ut otroligt mycket. Man såg nästan igenom. Kolla! Jag läser. Men kolla! Okej, det är inte kul. Och rubriken till den bilden var anorexia och för tjock för att vara modell. Vem var det? Jag vet inte, men kolla vad jag gör. Men kan hon öppna dörren? Det är så jokigt. Kan ni gå ut? Vi ville bara... Ja, det räcker med en gång, jävla balle. Du kan pausa nu. Nej, du är inte klar. Okej, då var inte jag klar. Vi är klara nu. Nej, det är vi ju inte. Kolla, vi har hittat en bild med utsuddad sanning. Där vi har sett kryss. För det var så här jämförelsebild. När de var redigerad och inte redigerad. Och så var det första krysset var på håret som de hade ändrat till Black Hill hår för att mattan modellen la på syntes för mycket igenom. Liksom, men fan det var gräs. Det är fan inte gräs! När det är gräs är det blått. Det är grönt. Det är blått. Du har glasögon. Grönblått. Men ja, i alla fall. Var det? Är det flera som liksom? Nathalie ville smeka mig. Det var en anledning som jag gjorde så. Ja. Andra krysset är på munnen för att hon har tandställning som knappt syns. Men liksom har ju fan redigerat bort det. Så jag fan bara mer korkat ut efter. Så det konstigt ut. Fått en tejp. Ta bort det där. Och tredje krysset var på alltså halsen så. Hade fått sånt väck. Liksom hallå, en fan på inte det. Alltså ja, i alla fall liksom det är naturligt, det vet fan alla. Och så tredje krysset var på armen här. För det var typ, hon hade en sån liten brun plopp liksom. Hallå, verkligheten. Tänk dig som att fräkna liksom. Inget illa. Jag får fräkna på sommaren och det är hemskt. Ja, men jag har det. Alltså för att jag passar inte i det, men liksom folk som passar i det, ja de kan gulliga i det, men alltså jag fräknar. Så har Pippi Lundström fräknar? Ja. Som Pippi Lundström. Ja. Ja, jag tänker inte bli pausa. Hej bloggen, tja. Tja-bloggen! Jag glitter på henne, vill du också ha det? Åh, glittert. 3D-liner! Va? Kan du sätta sådana på min också innan det torkar? För att det torkar. Ska jag bara hälla på? Torkar det? Nu ska jag ta på en liten runda in i ögonen. Vad var det som lät som en fis? Kolla hit! Ja, och här är vårt collage. Här är bild 1. Är hon tjock eller är hon smallis? Oj, tjock, smal menar jag. Bild 2, den normala människan. Bild 3. Och det var här hon med kryssen. Ja, man kan inte se så bra för det är jävligt mörkt. Här var ett fina collage. Det var väldigt tomt så att jag fick bli paljetter. Så jag har min fina data. Jag hatar den för den är så fucking ful. Aj. Glitter. Det är glitter. Men då? Hallå. Jaha. Jag kan inte skruva min arm mer. Tja!